reklamo alla älskar Sveriges lyckligaste lag idag. Tjena, Sebastian. Hej. Är det roligt med innebandy? Tjena, Lukas. Vad är det som är så roligt med innebandy då? Det är kul att spela matcher och det är bara kul att spela. Vad är det som är så roligt med matcherna då? Jag vet inte, det är bara är kul. Är det bara roligt? Ja, kul att spela. Är det roligt alltså att spela back eller att spela på mitten eller spela anfallet? Vänsterforward. Ja. Varför just vänsterforward då? För att det är lätt att göra inlägg då. Ja. Gör du många passar då? Ja, ganska. Vad är det roligaste? Är det att göra passen eller att göra målet? Eller är det att göra... Och göra målet. Är det målet som är roligast? Ja. Brukar du höra publiken någon gång när ni spelar? Ja. Vad är det de brukar ropa då? Heja Pixbo. Heja Pixbo. Ja. Har du varit med och... Är det roligt att vara med när A-laget spelar då? Ja. Tror du kommer komma till A-laget någon gång och spela? Nej. Varför inte då? Jag vet inte. Men jag tror ju det. Tror jag. Och vi vet vad man ska göra för att komma till A-laget? Träna. Bara. Hur... brukar du vara nervös inför matchen då? Nej. Inte det? Inte det minsta? Det pirrar ingenting i magen? Tack. Nej. Vad är det vi brukar ropa från bänken då, på matcherna? Brukar vi ropa någonting? Passa bollen. Tack så mycket, Sebastian. Ha bra, hej. Nu hör vi folket sjunga fix på varens namn. Nu ligger Rosenblad på hela vägen fram. Och alla älskar Sveriges lyckligaste lag.